på er igen och nej, det där lät väldigt fjortisaktigt. Min älskling tillbaka igen, fullt fungerande och jag är helt överlycklig. Och det är väldigt bra för erans skull också, för att nu kommer det mer videos. Äntligen! Och jag har verkligen laddat för det här, för nu har jag verkligen saknat och eller verkligen saknat att hålla på och redigera videos och sånt där, så att det ska verkligen bli galet skoj att få fortsätta. Nej, men börja med det igen. Ja, nej, jag vet inte riktigt. Min stora comeback. Det blev väl lite halvdant den här, men ja. Och för er som har missat den stora händelsen att jag har en ny mobil, så får ni se det nu. Och det är en vit iPhone 4S och jag har ett jättefint skal. Det här är ett rosa skal, så här Lego, så man kan så här flytta Lego-bitarna och så. Och det finns att köpa på Glitter för typ 70 kronor tror jag. Men det får ni se mer i min halvvideo som också kommer. För ja, det kommer en typ, ja, en halvvideo. Och sen så kommer jag, eller så lovar jag er att jag kommer göra en video där jag visar mina appar som jag har på den här. Så det kommer jag också göra. Så det är ganska mycket som behöver göras just nu. Men jag ska ta en sak i taget och ja, det får bli som det blir helt enkelt. Jag är väldigt spänd i alla fall. Jag tror inte att något mer har hänt sedan dess. Ja, nej. Videos måste göras, men nu är snart, vad heter det, mitt memory card på kameran snart fullt. Så jag kan bara filma typ en minut till, eller vad det är. Så jag måste skynda på lite här. Nej, men det var nog det. Ha det gött! Så ses vi i nästa video på bloggen. Hej då!